Antalet tiggare i centrala Helsingborg har de senaste åren ökat markant. Och ämnet har orsakat debatt, inte minst här på hd.ses debattforum Diskutera. Tack. Jo, jag hade inte mer vikt. Stort tack, tack. Debatten födde i sin tur en idé på redaktionen. Tidningens reporter Albert Kapoder gav sig ut på stan som förklädd tiggare för att åtminstone få en känsla av hur livet som hemlös kan vara. Men först väntade en ordentlig makeover på Ateljé Helén och Puttrix. Det är väl ganska bra det där. Och så sådana, ja, det är ju typiskt. De har väl lånat av min chef faktiskt. Under tiden kom tankarna och nervositeten krypandes. Så här sa han strax innan han gick ut på stan. Det är ju en väldigt bitande känsla kan jag tänka mig. Att sitta där och bara vara helt osynlig för hela allmänheten. Jag hoppas också att jag ska kunna växla några ord med förbipasserande. Först ut var knutpunkten, men vistelsen här blev inte långvarig. Redan innan vi hann rigga kameran hade väktare på plats bett Albert att lämna byggnaden. Jag hann sitta i 5 minuter, sen kom 2 väktare och bad mig gå därifrån. Och jag frågade varför, och då sa de att det är förbjudet att tigga här. Vem säger det, frågade jag då. Det står i lagen. Enligt lagen är det förbjudet att tigga. Nu tycker jag att jag har varit väldigt vänlig mot dig och sagt åt att du ska gå härifrån. Så jag får be dig att gå härifrån. Du får gärna sitta på bänken. Men ta bort den här lappen där det står att du tigger. På Kullagatan som var nästa stopp gick det betydligt lättare. Här började också vår reporters obehag och nervositet släppa. Till en början kändes det oerhört obehagligt. Väldigt obekväm känsla att ta det här första steget. Att verkligen sätta sig ner på golvet inne på knutpunkten och börja tigga. Det kändes väldigt obehagligt. Allt eftersom så man blev lite varm i kläderna om man säger så. Blev en känsla av anonymitet. Det var knappt några blickar som vändes mot mig. Folk gick obemärkta förbi mig, de allra flesta. Kände mig väldigt ensam, väldigt, väldigt ensam, utsatt. Tack, jättetack. Lite trängre utrymme på Kullagatan. Folk kom väldigt nära på mig. Någon log lite smått skamset vänligt mot mig men tittade sen snabbt bort. Någon bara tittade lite sådär nyfiket på mig förbifarten. Passerade. De flesta passerade utan att lägga någon större notis om mig. Okej. Sammanlagt så ska jag tippa på att det blev omkring 300 kronor. Varav 150 kronor var det en väldigt vänligt sinnad man som skänkte. Och det berörde mig väldigt mycket. Det var när vi hade förflyttat oss till Bruksgatan. Och när den här mannen kom fram, la 150 kronor och sa att här har du så att du åtminstone får lite mat i dig. Ha det jättebra och så jättevänligt. Och jag var på väg att resa mig upp och sa tack, tack, tack. Och glömde nästan bort att den här rollen jag hade. Jag ville bara haffa honom och prata med honom. Liksom. Jag bara kände, det blev så överväldigande just då kände jag. Men det var samtidigt man blev väldigt tagen bara man fick en liten krona. Efter att ha suttit en kvart utan att folk överhuvudtaget tittar på en, att där kommer någon och bara lägger en krona, bara det kändes också rätt så gripande. Tack så mycket, tack, tack. Pengarna som efter en mer noggrann räkning uppsteg till 220 kronor kommer att skänkas till de hemlösa i Helsingborg.